God morgon, god morgon. Idag är det 29 mars. 28 kanske. 29. Klockan är 7:30 på morgonen. 6 grader varmt. Kände att våren är här, så att jag var tvungen att ta en dag i skogen igen. Här går en liten slinga här på en 2 mil ungefär. Det är en liten övernattning och lite sådär. Det blir bra. Ja, härligt. Fantastiskt att få vara så här i skogen. Då har man ätit frukost. Fortsätter färden. Jag hade gått 5 kilometer där innan frukosten. Får gå kanske 5 kilometer till. Det är lugnt tempo här. Jag har ju hela dagen på mig. Så får jag äta lite lunch. Här är det bakom mig. Där ligger en fin liten sjö. Jag kollade på kartan. Den heter Stora Ålsjön.
Jag har kommit fram till sjön, Storsjön. Det är ett lite vindskydd. Jag ska ta lite rast. Jag har gått en mil. Det blir fint att ha rast en stund. Sen. Jag ska gå till... andra sidan sjön där borta. Där ska jag ha läger. Fantastiskt det här. Nej, nu blir det lite rast med lite choklad. Åh, nu kom solen också. Härligt. Ska jag gå och hämta lite vatten i sjön här. Till min choklad. Jag har faktiskt tältat en gång. Dagen innan nyårsafton. Ja. Vad fint. Man får göra små äventyr ibland. Till chokladen.
Sådär. Då har man drickbart vatten igen. Det är väldigt viktigt att vi renar vattnet. Då ska man bli sjuk. Härligt med bruset i forsen. Solen tittar fram lite mellan träna. Underbart. Ja, här sitter jag och äter spaghetti och köttfärssås, eller på att säga makaroner och köttfärssås. Supergott. Härlig utsikt över sjön. Det är ju fantastiskt. Vilken tystnad det är här. Hör ni? Ingenting. Bara sjön som kluckar lite och vinden som blåser i trädtopparna. Det här är ro för själen. Sjön går nästan så här nära leden runt hela. Det är en ganska magisk plats detta. Kan jag djupt rekommendera. Storsjön i Viskafors. Möjligheter om man vill göra kanotäventyr och grejer. Det finns massa öar och grejer. Ja. Oändligt vad man kan hitta på här. Ja. Nog om det. Nu fortsätter färden.
och curry. Fantastiskt gott. Thank you.
fredag. Så vi får ta och göra oss lite popcorn. Lite fredagsmys. Det här är riktigt fredagsmys. Härligt. Det har blivit dags att säga godnatt här ifrån hammocken. Godnatt med er. Ses imorgon. Frukosttips. Det är müsli och torrmjölk. Det är jättebra. Lätt att bära. Lätt att tillreda. Man behöver inte koka eller någonting. Bara med en gas också. Slå i 2 dl vatten bara så är det klart.
fantastiskt. Stigen. En bit att gå bara mitt i skogen. Det ska nog gå fint. Ja. Nu har jag hittat stigen här så att nu tar jag av mig min jacka. Slurk vatten också.
Ute, fortsätter färden. Startade vi vandringen runt sjön igår. Så gick vi på andra sidan den här ön som är där. Så fortsatte vi runt. Många bitar går i skogsbrynet, eller vid vattenbrynet där. Jättefint. Som sagt, som jag sa igår, det finns många öar att stanna och ha lite kanotäventyr på. Så ända längst där borta i där nere. Oj. Sen kommer en liten en halvö som sticker ut där. På andra sidan den, där såg vi. Nu ska vi bort till de husen där borta. Där borta står bilen. Ja, då går den här lilla resan mot sitt slut. Det har varit en fin tur. Gått ungefär 2 mil. Vi är nog strax över. Ja, får vi se vad vi hittar på nästa gång. Tyckte ni det här var trevligt? Glöm inte att prenumerera. Ha det bra till nästa gång. Hej hej.